Den ska få få vänja sig. Det var bara härligt idag. Norsjöbygd, du har i våra sinnen tagit plats som vårt trygghet på jord. Tag som är och den tid som är minnen dukat måltiden upp på ditt bord. Vi ser wenn man dem Deutschen Reich und seinem Staatsoberhaupt so etwas zumuten kann und wenn das Deutsche Reich und sein Staatsoberhaupt das dulden würde, dann würde die deutsche Nation nichts anderes verdienen, als abzutreten von der politischen Bühne. Som redan i ett par extrautsändningar meddelats har Tyskland inlett fientligheterna mot Polen. Flera städer har bombarderats. Bland annat har Warszawa angripits två gånger från luften. Medborgare, det förfärliga som vi i det sista hoppats att världen skulle förskonas ifrån har inträffat. Ett nytt stort krig har brutit ut. Krigsutbrottet, det var som vi upplevde det då, så tyckte vi det var alldeles förskräckligt, därför att vi hade ju haft vinterkriget. Det var liksom två krig. Där vinterkriget, det var det där 39-40. Men så det här, det krånglade till det, därför att Hitler gav sig in i det här. Han skickade tyska soldater som skulle hjälpa finnarna, för han hade ju blivit osamt med Stalin. Och det var ju, det blev ju väldigt besvärligt, för finnarna tog emot tyskarna som vänner. Det säger sig självt. För det var ryssarna som var deras fiender och tyskarna kom som vänner. Och det märkliga är att första gången jag var till Rovaniemi så sa de: Lotten, du måste besöka den tyska kyrkogården, för den sköter vi för deras räkning. Och de sa, de var våra vänner, de var snälla mot oss. Och när de sa till oss att vi måste fly undan ryssarna, berodde det på att det hade blivit ett krav från Ryssland före fredsfördraget den 19 september att alla tyskar skulle lämna Rovaniemi. Sen ändrades inställningen till tyskarna lite grann när de upptäckte att de brände överallt där de for fram. Så de brände inte bara Rovaniemi och Sudankille, utan hela vägen de for upp efter Torneälven mot riksgränsen och över till Norge, för det var ju tyskarna skyddade, som du vet. Så brände de både bondgårdar och kyrkor under vägen, hela vägen. Många barn har fötts under flykten, i järnvägsvagnen, på landsvägen. För alla åldrar behövs ett kläder, underkläder, skodon, filtar, gärna begagnade, men hela och rena. De använde den brända jordens taktik mot ryssarna.
Jo, under vinterkriget var det ju en väldig nöd i Finland och vi kände verkligen för dem. Och svenskar arbetade ju kolossalt för att kunna skicka över både mat och kläder. Och som sagt, det stickades kolossalt mycket. Inte bara åt våra egna hemvärldsmän och inkallade i gränserna. Vi hade ju sådana också. Och då blev vi en kommitté i Norsjö. Vi hade nämligen fått en förfrågan om vi ville ta oss an en vänortskommun. Den hette Mannerheimstiftelsen, det som skötte uppropet. Och vi fick en kommun längst bort mot finska, nej, mot ryska gränsen. Och den hette Vuolijoki. Vi hade aldrig hört talas om den. Visste egentligen inte någonting om den. Men vi fick brevkontakt. Och vi, jag minns så väl hur det såg ut där vi höll till och packade lådorna med matvaror, med sanitetsartiklar, tvål och tvättmedel och kläder. Och så samlade vi pengar. Vi trodde aldrig att det skulle ha blivit något så fint utav pengarna som det blev. För vi fick, när kriget var slut, ett meddelande att pengarna hade använts till att bygga ett barnsjukhus i Vuolijoki. Och jag fick vara med om en resa dit för, ja, det är väl över 15 år sedan. Vi var ett par norsjöbor som var inbjudna. Därför, och de hade särskilt önskat att jag skulle vara med för de hade haft brevkontakt och där hade de känt igen mitt namn särskilt. Det är ganska lätt att känna igen. Och de ville att jag skulle vara med därför att de hade låtit uppföra en keramikskulptur utav Norsjö kommun. De hade skaffat en karta och så hade de gjort Norsjö kommun i keramik. Och det skulle placeras på väggen i det där barnsjukhuset. Och vi skulle vara med där när detta hände. Det skulle invigas. Barnsjukhuset fanns ju redan. Och när vi kom dit då visade sig att Lotten Finberg skulle inviga det där konstverket. Och jag minns att det togs ett kort då som jag då inte var särskilt nöjd med. Därför att det togs i profil på den sida som jag tycker är min sämre. Men det var en sån underbar högtid. Och det var så tacksamma och trevliga människor i Vuolijoki. Så vi nästan skämdes för all den uppmuntran och allt det tack vi fick. För vi hade ju, tyckte vi ändå inte gjort så mycket. Vi hade det ju så bra i Sverige. Just när det där hände att vi samlade för Vuolijoki. Att vi inte sen hade så mycket kontakt med dem berodde på att vi fick andra bekymmer i slutet på 1944. För då hade ju det hänt att Mannerheim hade börjat fredssamtal med Ryssland. Och han fick då order om att han skulle se till att tyska soldater förpassades ut ur Finland fortare än kvitt. Och ryssarna skulle hjälpa till. Och de flesta tyskarna fanns i Nordfinland. Och ryssarna, ryska trupper kom. Tyskarna flydde och sa till finnarna, de kommer att slå ihjäl er. Fly, ni också. Och finnarna flydde, de tömde Sodankylä, de tömde Rovaniemi. De tömde alla byarna, lämnade sina hem, tog sina kreatur. De som var stadsbor tog med det de kunde ta i resväskor och så flydde de mot Sverige. Det där hade vi bara aningsvis hört, därför det tillhörde ju en del krigshemligheter det där också. Och så händer sig en gång i början på september att vi i Norsjö får veta. Vi fick liksom hemlig order. Jag var Lotta K-chef. Det fanns en hemvärnschef. Det fanns sådana inom kommunen som hade visst ansvar när det gällde till exempel skolorna och mathållningen. Vi hade redan skolmåltider också arrangerade. Och vi blev kallade till ett sammanträde. Och jag minns att kallelsen verkade hemlig. Vi skulle träffa civilförsvarsdirektören ifrån länsstyrelsen. Han hade en uppgift åt oss.
Och jag minns så väl det sammanträdet på det enkla kommunkontor som vi hade. För det var nämligen ett vanligt bostadshus på den tiden. Det var ordförande Per Abraham Lundgren i Risliden. Och så var det hans kontorschef som på den tiden hette Åke Lind. Han finns i Stockholm nu och har haft en högre tjänst där nere. Och så var vi då. Jag minns att vi hade med också en vandringsrättare som hette Ludvig Edelöv. Som var med, han visste inte riktigt varför, men det fick han veta sen. Vi visste egentligen inte vad vi skulle dit för. Och när jag möter då denna civilförsvarsdirektör så blev jag ju inte lite häpen. Han hette Robert Nilsson och hade varit min lärare på seminariet. Och hade fått den där tjänsten. Så när han hälsade på mig sa han, ja det känner jag redan tidigare. Är det du som har ansvar för lottakåren här så kommer du att få mycket att göra. Och så berättar de. Det råder stor förvirring uppe vid gränsen. Det kommer finnar i massor. Finska medborgare som vi måste ta hand om. Länsstyrelsen är beredd att placera ut. Ja, vi vet inte hur många, men det kan bli 400 här i Norsjö. Och de största delen av dem kommer att ska bo i samhället. Därför att det är Rovaniemi-bor som är stadsbor. Men i kommunen kommer ni också vara tvungna att inkvartera sådana som kommer med sina kreatur. Och det är lantbefolkningen där uppifrån. Men hur ska detta gå till, sa vi? Jo, det går till på det sättet. Ni måste ordna ett centralkök. Det får lottakåren ta ansvar för. Hemvärnet ska skaffa folk. De ska använda sig av frivilliga brandkåren och så vidare. De ska ta emot, vi ska skicka hit sängar till era inkvarteringsställen. Ja, men var ska vi inkvartera dem? Ni ska tömma alla befintliga lokaler. Ni ska tömma skolorna, församlingshemmet, danslokalen, biolokalen, missionskyrkan, Philadelphia och skolorna. För blir det 400 personer och det ska vara en säng åt var, då förstår ni behövs ytor. Vi sa, hur ska detta ske? Det är som man låter nästan som i Bibeln. Hur kan detta ske? För det verkade som ett under skulle kunna inträffa. Ja, först och främst så visste vi inte vad vi skulle kunna ha köket. Jo, det fanns ett kök i församlingshemmet. Och utanför där kan man placera kokvagnar, sa de. Då hade vi som tur var haft en kokvagnskurs för lottor en hel vecka på sommaren. Så en hel del av våra duktiga husmödrar som var lottor hade gått den där. Så vi visste att vi kan nog få folk som arbetar. Och kokvagnarna, de kommer i tid, sa han. Ni har dem här redan på måndag. På tisdag ska ni ha sängarna här. Och vi kommer att skicka madrasser, men bara tyget. Så ni måste se till, hemvärnet får ta hjälp utav folk som är frivilliga. För det ska stoppas halm i alla madrasserna. Något annat har vi inte. Det här verkade ju oöverkomligt. Man fattade ju inte att det där skulle kunna ske på bara några dagar. Vi vet inte vilken dag de kommer. Men ni har dem här innan veckan är slut. Vi sammankallade ju var och en sin grupp. Hur det gick till med de som skulle arbeta med halmen, det vet jag inte. Men jag vet att de var på olika logar i nejden, i byarna runt omkring. Sen vet jag att Ludvig Edelöv och de man hade som medhjälpare for runt och inventerade ladugårdarna. Vilket var det fanns möjlighet att ställa in kor. Och jag minns att vi sa, men sån tur att hos Basks på Storliden står det en stor lagård tom därför att innehavaren hade dött och den som hade köpt det använde det inte den där lagården. Ja, det ordnar sig. Så där var det på flera ställen i alla byar. Det fanns sommarladugårdar som gick att göra så pass vinterbonade att man kunde ställa in koder också. I alla fall, det här, jag hade ju mest bekymmer det här med mathållningen. Och sen var det att vi måste göra någonting åt skolan.
Skolstyrelsen samlades, jag var med där också, och diskussionen fördes. Vi hade en realskola med 3 klasser. De hade provisorisk lokal i Gästis, annexbyggnad. Och då blev det i hast bestämt att realskolan skulle hålla lektioner från 8 på morgon till 2. Då skulle folkskolan sätta in och arbeta från 2 till 6. Och det skulle betyda förkortad lärotid. Därför vi skulle arbeta i samma skola. Realskolan började på förmiddagen. Därför vi hade många tillresande. Den andra skolan, alltså låg- och mellanstadiet, skulle ta eftermiddagen. Och vi skulle hålla till på Gästis med all undervisning. Hur det skulle ta sig ut hade vi ju inte en aning om. Men viljan var god och det gick alldeles otroligt. Jag fattar inte att vi klarade det. Så tändes ju, skolbänkar flyttades ut. Vi hade ju redan skolbänkar där på Gästis, men det behövdes nog en komplettering. Men sen ställdes de ihop vid väggarna i skolan och sen så sattes det ut sängar. När vi gick omkring och såg på våra förläggningar innan finnarna då skulle komma, så sa vi, detta är ju inte klokt. Man hade ju aldrig sett läger förut. Men att våra offentliga byggnader, till och med biografen, förvandlades till lägersal. Det var ju helt otroligt. Men hur skulle det då gå med maten? Ja, först och främst fick vi ha ett sammanträde. Och där hade vi också kommunen, den som skulle ha ansvarat för det ekonomiska, med. Och då sa de, vi behöver någon som är kokkunnig, som kan, när de får klart för sig hur mycket folk det blir, kan också beställa de matvaror som behövs, göra matsedlar av mat som finnarna kan tänkas äta. Och dessutom kunna planera hur man arbetar med kokvagnarna kontra köket. Sen se till att affärerna förser oss, och även ett stort förråd i Umeå skickade upp porslin och grytor och sånt. Men affärerna fick ju ställa upp också. Så vi hade porslinet utplacerat på lägerplatserna. Men maten skulle köras ut i skottkärror eller cykelkärror. Det fanns nog några cykelkärror, men en del var rent av skottkärror. Och det måste finnas kantiner, åtminstone stora grytor att ta saker och ting i. Och lådor lämpliga för att ta till exempel bröd och smör och så vidare. Men vem ska ta ansvaret för att vara den stora kokmoran och som sköta inköpen och räkna ut allt? Lotten, be din mamma göra det. Mamma är 64 år, sa jag. Hon ska fylla 65 i höst. Ja, men hon är så duktig. Hon lät sig övertalas och tog ansvaret. Från september tills flyttningen skedde till, de kom efter jul att flytta till ett läger borta vid Bredsele, Kusfors. Ja, det där var ju en apparat. Och där jobbade vi då. Jag jobbade i skolan de där timmarna, men var lottaklädd och jobbade från tidigt på morgonen. Jag följde min mamma till arbetet och sen var vi i farten hela dagen. Och lottor strömmade till och gick in i föreningen. Vi fick så många medlemmar så att det var faktiskt den största förening som jag tror fanns just då i norra Västerbotten. För de var så arbetsvilliga att träda in och hjälpa till på dagen med serveringen, med att göra i ordning maten och att hjälpa till med allt som behövdes. Ja, det var helt otroligt. Tur var att vi fick ju de här till samhället först. Det dröjde någon dag eller någon vecka innan de anlände, de som skulle till byarna. Eljest hade väl Norsjö blivit, jag höll på att säga, nästan lamslag, Norsjö kommun. Nu hände det här i flera kommuner, men jag måste ju berätta bara om vad som hände hos oss, för något annat kunde vi inte hålla reda på.
Jag minns när de första bussarna kom. Och det var en kväll. Och då hade vi faktiskt allting klart så vi väntade dem. Men vi tänkte, hur ska vi nu bära oss åt om vi inte begriper vad de säger? Det första som skedde när de började kliva ut ur bussarna var att vi frågade, kan någon tala svenska? Vi hittade 3 stycken. Och jag minns namnen på Impi Tuolman och Karina Tuonanen. Och så var det en ung studentska vars namn jag inte kommer ihåg riktigt. Som var inte särskilt villig att vara tolk. Men hon gick med på det i alla fall. Hon kom i päls och såg lite mer avancerad ut än de andra. Som var insvepta i alla plagg som de hade för att hålla, för att få med sig det först och främst. Och sen för att hålla värmen. För det var ganska svalt. Det var i september det här. Men i alla fall så var det sommarvärmen hade faktiskt. Den hade avlägsnat sig. Vi hade fått en höstkyla. Ja, sen gällde det att dela upp dem. Men det gick på det sättet att vi tog bussarna till de olika platserna. Och de fick gå in. Och så fick vi se hur många vi rymde. Och sen gick det då att bara överföra dem till det ställe där det eventuellt fanns platser lediga. Och de såg så ledsna ut. För de hade ju lämnat allt bakom sig. Men jag måste säga att den största sorgen upplevde jag precis en vecka senare. Fredsavtalet skedde den 19 september, om jag minns rätt. Och då fick de hade små radioapparater och det de inte hade, det försåg vi dem med. Så det fanns på alla förläggningar. Och där satt de och lyssnade på sändningarna ifrån, det var nödsändare också, ifrån Finland. Så de fick veta sånt som inte gick ut egentligen i svenska radio alla gånger. Då fick de veta att Finland skulle avstå en del utav Hangö, Porkala, och så skulle de ta Karelen. Och då minns jag om grät den där studentskan, för hon var från Karelen. Och hon sa, nu töms Karelen på alla finnar, de vågar inte bo kvar. För när Ryssland tar Karelen, då kan ingen finne vara kvar där. Hur som helst så startade den här verksamheten. Och den startade på det sättet att vi skulle börja kommunicera med de där finnarna. Vi skaffade såna här parlörer. Det gick inte att få tag på så många, för det var stor efterfrågan på dem. Men vi kämpade och lärde oss. Och det var så skojigt att se lottorna här och viljan att kunna säga någonting till de här människorna. Ett ord som användes, eller ett uttryck som användes mycket, det var Mine rakastan sinua, jag älskar dig. Det kommer att bli oerhört använt. Och jag kommer ihåg, när vi nu kom igång med det här, så gick jag ju omkring och såg hur det ordnade sig här. Och jag minns att på biografen hade vi några, en stor familj som hette Majama. Där mamman var väldigt ledsen, för hon visste inte hur det skulle gå med alla de här barnen. Hon hade kvar någon i kriget, men hon hade många omkring sig. Och så hade vi en gammal gubbe där som vägrade äta. Och en av mina mostrar, hon härstammar från Malå och väldigt pratsam och glad. Hon sa, hur var det nu det hette det där? Den där gubben ska jag få att äta. Hur var det hette? Mine rakastan sinua. Hon tränade på det där. Och jag minns att jag hörde på henne. Då sa hon, jag lät mig ett ord till. Men det sa hon inte högt. Då stod hon och klappade honom på huvudet och sa, Berkele, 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 mine rakastan sinua. Och gubben som hade varit så svår att få att äta, han till och med måste skratta. Hon visste inte vad perkele var för någonting, men det var ett väldigt fult ord. En halvt svordom. Men det gick bra ihop med det där mine rakastan sinua. Jag minns det, särskilt den där situationen. När alla var så glada att gubben började äta.
Vi hade alla åldrar, från riktigt gamla, varav några dog redan första månaden utav utmattning, och de hade farit så illa. Och när det här kom igång så visade sig att det här skulle nog ändå flyta. För de blev trots allt så glada över att bli omhändertagna. Men då inträffade något väldigt tragiskt. På skolan där vi hade så många salar, där hade vi väldigt många inkvarterade, inträffade några fall utav difteri. Och likadant på Folkets hus, danslokalen bakom berända tomten. Och då, vi hade ju tillgång till finska läkare som, de var så att de reste runt i kommunerna. Och så hade vi svenska läkare och de beordrade karantän. Så att de finska, det var ju inga karlar med, mycket sällsynt med karlar, mest bara kvinnor, för karlarna var ju ute i kriget. Men några hade vi med i alla fall. De hjälpte till med de här cykelkärrorna, för de tyckte det var roligt att få komma ut också och hämta maten. Vi fick kontakt med dem på det sättet. Då fick vi order. Bara svenskar ska skaffa maten. Alla ska sitta isolerade. Och vi visste inte hur länge. Ja, första månaden. Men hur ska det tas ut? Och det värsta var att det måste ordnas en epidemisk sjukstuga, alltså en difterisjukstuga. Och det ordnades i ett pensionat som fanns ganska nära kyrkan, som ägdes utan en änka till en inspektor Lidén. De kallade henne för Konrads Anna-Lena. Hennes hus togs i anspråk för difterisjuka. Det här var verkligen en komplikation. För det måste tillsättas lägervakter. Och det måste vara svenskar. Och jag kommer ihåg namn på flera av dem. Det var unga män som valdes ut för att sköta det där. Och vi sa, ni har verkligen en ansvarsfull uppgift. Därför att vi har märkt att pojkarna i Norsjö, tonåringarna och de unga männen, hade redan upptäckt att det fanns vackra finska flickor. Så ni måste hålla dem ifrån de här instända karantänerna också. Och det skojades ganska mycket om det där. Att flickorna kom ut på bron och vinkade och pojkarna stod där utanför och önskade att de hade fått träffa dem. Men det var också en sorglig sida på det där, för det dog några. Jag minns särskilt en familj som hette Esa Sandberg. Fast de hade svenskt namn så kunde de inte ett ord svenska. De var från en by, Sodankylä, norr om Rovaniemi. De bodde på Folkets hus. Hade fyra barn. Och Esa Sandberg själv var med. För han var frikallad av någon sjukdomsorsak. Så han var med sin familj då. Och så dör två av barnen i difteri. Nu ordnades begravningen. Det fanns ambulerande finska präster som hjälpte till vid begravningarna. Men vi måste se till att det ordnades i kyrkan, att det fanns kantor. Och sen så tiggde vi hos blomsterhandlarna blommor vid varje jordfästning, så att det skulle bli högtidligt och fint. Begravningsbyråerna fick ställa upp med kistor. En begravning minns jag särskilt, och det var Esa Sandbergs två barn. Då hade jag med min klass övat en finsk sång. Hade hunnit göra det. Och barnen var ju så villiga att lära det. Och jag hade fått tag på, hur jag barn mot vet jag inte, men jag hade fått tag på de finska orden till "det blir något i himlen för barnen att få". Ompa taivas att arjona lapsilekin. Jotka Jesus tarakasta vatt. Kulta kruunut ja harpat vattehetkin. Harput jolla de soittele vatt. Osa autoas om. Osa autoas om. Osa autoas lapsila om. Jag kan den än. Lärde den då. Och vi sjöng den. Och den menigheten torkade tårarna. Och jag togs alldeles särskilt mycket därför att där stod svenska barn och sjöng
på en kanske miserabel finska. Inte riktigt där studsljuden på T och K som man ska ha. Men med en god vilja att göra någonting för de döda barnen. Jag måste säga att den där sången har jag haft god användning för senare. Därför att de kom över och vi skulle ha en minneshögtid vid de gravar som finns på vår kyrkogård. Då kom det över en delegation ifrån Rovaniemi och Sudankile. Och det är inte mindre, ja, det är ungefär 20 år sedan. Och där vi stod samlade runt stenen och skulle minnas då de som låg där. Så sa jag, jag undrar om vi inte kan få sjunga den sång som vi sjöng för de två barnen Sandberg. Som har sin grav en bit härifrån. De har fått en speciell grav som sköts utav kommunen. Just barnen Sandberg. Och så stämde vi upp den här Ompataiva Satarajona Lapsilekin Jotka Jesus Tarakatavat. Och de här delegaterna ifrån Finland som stod där vid de här gravarna. De sjöng och de torkade tårarna vid minnet utav hur det en gång hade varit i Norsjö 1944 på hösten när den där sjöngs första gången. Ja, den här tiden, den tog ändå en ände, inte med förskräckelse utan med en viss uppluckring utav de här karantänbestämmelserna före jul. Så redan i slutet på november, omkring den 1 december, fick vi börja röra oss mera fritt. Då blev det ju genast lite knepigt det där med pojka-flicka-relationen. Och det började visa sig att det fanns sådana som verkade som de var så pass förtjusta i ta in Norsjö att de kanske kunde bli stannande. Det lär ha hänt ute i byarna också. Där hade de inte de här difteribestämmelserna. Så det gick bättre har jag förstått genom att ha berättat det sen. Så det gick ju den där förbrödringen och försystringen lättare. Och det är jag verkligen tacksam för. För jag ska tala om för dig att som rektor i Norsjö att träffa de finskor som stannade i Norsjö och gifte sig med de pojkar som kanske inte hade trott sig de skulle hitta någon som ville vara på landet och hjälpa dem med jordbruket. Det blev underbara mammor. Ambitiösa som ville att barnen skulle bli någonting. Och det blev en verklig tillgång för kommunen att vi fick kvar så många. Inte minst just utav dem som var i byarna. När det här lägren i Norsjö så småningom upplöstes så gick det till på det sättet att kommunen för att få ordning på dels föreningsverksamhet men framförallt skolan så byggde man baracker i norra delen utav byn ungefär där, ja, där i fotbollsplanen har varit. Där byggdes ett par stora baracker med praktiska kök. Och där man drog in vatten och avlopp. Det blev rätt provisoriskt men i alla fall. Sen hade vi mycket, använde oerhört mycket elektricitet den där tiden. För det skulle vara så mycket ljus som möjligt i den här sorgliga situationen. Där bodde de då ett tag då på våren eller från januari och en bit framåt. Tills ett läger vid Kusfors. Som hade haft tyskar, hör och häpna, hemligt alldeles värst, Bredselelägret för tyskar tömdes. Och det var så välordnat, så dit fick hela den här kolonin utav finnar inom Norsjö flytta över. Men då hade redan ganska många farit tillbaka till Rovaniemi. Redan första veckan de var i Norsjö, så brann Rovaniemi. Och jag var i församlingshemmet den gången och såg alla finnar samlade runt radion. Gråtande så tårarna strömmade. De säger det finns bara fem hus kvar. Det lär vara bara skorstenstockar. Hela Rovaniemi. Det var tyskarna som brände. Brände för att inte ryssarna skulle hitta någonting när de kom.
Men några ville flytta tillbaka redan i februari och mars. Och innan sommaren så var det flera som hade farit tillbaka och som byggde sig provisoriska hus. Hur provisoriska de var, det upptäckte jag när jag besökte dem 2 år senare, 1947. Därför att det var så att när nu lägenheten tömdes så hände det ibland att det blev barn över. När en pappa, det var ett fåtal pappor med, men de var i regel änkemän. När de for tillbaka till Finland lämnade de barnen och bad att vi skulle ta hand om dem. Och min mor och jag tog hand om en pojke som hette Reijo Saarinen. Och hans bror fick vara i huset bredvid hos en familj som också hette Finberg. Han hette Seppo. Och de där två bröderna, Reijo var 6 år. Så han började skolan den, hos oss då, och gick 2 år i skola. Men när 2 år hade gått, då hade denna Saarinen, han hette Elis förresten, han hade hunnit bygga sitt litet hus och krävde pojkarna tillbaka. Han skrev och han sa, vi fick det översatt då, för han talade bara finska. Han ville inte att de skulle bli försvenskade. Han ville ha tillbaka dem. Och han hade hittat en kvinna. Han hade hittat henne redan i Norsjö. Men hon hade kommit efter honom till Finland när han hade skrivit till henne. Och då ville han ha tillbaka dem. Då var det fortfarande visumtvång, ryskt visumtvång, norr om Torneå. Men han försäkrade att det skulle gå bra, men någon måste följa pojkarna. Ja, men självklart, det var ju jag som skulle åka med dem. Så 2 år efter den här inkvarteringen, då hade vi några finnar kvar i läget i Kusfors, men det var inte många. De allra flesta hade kommit hem till Rovaniemi. Och vi kom fram på natten, Reijo och Seppo och jag, och pojkarna pratade bara svenska. Kunde inte ett ord finska efter 2 år, kan du förstå. Och när vi kommer fram 4 på natten är perrongen full av folk som tar emot oss. Jag blir så rörd när jag tänker på det. Att få så mycket kramar när man kommer fram. Och så såg hur de bodde. Du förstår, det var hus som var gjorda utav, ja, det var mest eternit, plywood. Och jag besökte faktiskt en familj som bodde i källaren omkring sin murstock. Därför att den var oskadad så att de kunde elda där nere och använda skorstenen. Sen var hela samhället en skog av skorstenar. Men en del var återuppbyggt. Och 7 hus såg jag, ganska stora hus som var bevarade beroende på att de här tyskarna hade bott så länge som möjligt kvar i dem och måste lämna dem, och de brändes inte ner. De var väldigt stolta över de där husen. Jag minns att de förde mig runt och jag skulle se, här bodde landshövdingen. Och det här var Hotel Pohjanhovi. Ser du så mycket som är kvar utav det? Och då berättade de, dig ska vi bjuda på middag på söndag här på Pohjanhovi. För de har börjat igen så att man kan, så man kan få ha gäster där. Men jag såg bron över älven, det är Kemi älv förresten där uppe. Den var helt raserad så att man åkte bara färja över. Bron var sprängd. Och då var de hemskt ledsna över och sa, det blir bland det första vi ska återuppbygga. Plus kyrkan. Ja, den där tiden, den var förunderlig. Och man fick så mycket vänner. Och jag har haft så mycket brevvänner. Och jag har varit till Rovaniemi med min mamma. Och när vi kom dit, då hade vännerna samlat, nu ska du få se. Det står HF. De hade samlat pengar och köpt 2 såna här ljusstakar. Och överlämnade som minne till min mor.
För att allt hon hade gjort för dem i köket, vid församlingshemmet, vid kokvagnarna och under de här de besvärliga månaderna. Och ja, det går inte att tala om hur varm om hjärtat man blir när man tänker på hur enkelt och hur provisoriskt vi hade det, men hur tacksamma finnarna var för den här tiden. Och det här är ett kärt minne, och det var det för min mor alldeles särskilt. Och hon fick som sagt vara med mig till Rovaniemi och vara hem till familjen Lampinen, till familjen Astikainen, till familjen Tuononen och till familjen Saarinen. Vi kände många utav dem och lärde känna dem personligen. Men framförallt fick vi hälsa på Reijo och Seppo. Och Reijo, han har hållit kontakt med mig. Han kom hit och hälsade på när han var i 20-årsåldern. Då var han hos min mor och mig. Sen när min mor dog så kom han en gång och hade sin lilla fru med sig och ville presentera henne för mig. Och vi höll brevkontakt till för 10 år sedan, då jag fick tillbaka brevet som obeställbart. Hans adress okänd. Och eftersom de bara talade finska, han hade gått i realskola i Finland så att han kunde med nöd och näppe skriva svenska. Han skrev mycket, men han försökte att hitta orden. Han var väldigt duktig. Han arbetade på bank. Han tillhörde en privat flygklubb. Och han hade en förtjusande fru och duktiga barn. Men jag förlorade kontakten och blev alldeles rådlös. Men i ett hus här intill, jag bodde här i Skellefteå då, hittade jag en finska som jag samtalade med och sa: har du någon som du känner i Rovaniemi som skulle kunna hjälpa till och undersöka vad som har hänt med Reijo? Och då sa hon: jag råkar ha en svägerska som bor i Rovaniemi, och då du vet adressen så tar hon reda på allting. Och jag fick veta. Familjen finns inte där längre på grund av att Reijo Saarinen hade hastigt insjuknat och dött. Och så blev det slut. Därför att hans familj, de kunde ingen svenska. Och de blir ju alltid så väldigt, de blir rädda och generade. Och så var det ju där också att jag var ju lärarinna. Jag hette inte lärarinna under lägret i Norsjö. Jag gick under namnet Opettajattar. Det betyder lärarinnan. Och när jag kom till Rovaniemi så var det Opettajattar. Så det har jag fått heta där. Lärarinnan. På brev visste de att de skulle skriva dottern Finberg. Men när de pratade med mig då var jag Opettajattar. Sen, vad jag minns, det är då framförallt hur ledsamt det var för finnarna att freden som då undertecknades den 19 september, tror jag det var, 1945, innebar såna förskräckliga förluster. Och de berättade att de vackra herrgårdarna, framförallt var det svenskfinnar som hade vackra herrgårdar. Det har varit så i Finland tyvärr. Att det var det finländare, alltså med svenskt påbrå, som har haft de stora herrgårdarna inom Porkala. Att de ville ha det området var inte så konstigt. För att det fanns så hemskt fina gårdar där och jordbruk. Och så ville de ha Hangö på viss tid. Jag tog en gång min mor med mig. Och vi bilade, vi for över i färja till Åbo. Och sen bilade vi Jyväskylä och mot Borgo och ryska gränsen. Och så tog vi vägen tillbaka för att se Porkala och Hangö.
Då hade ryssarna just, det var det året de hade varit tvungna att lämna Porkala. Men finnarna sa, far inte den vägen, ni kommer att bli hemskt ledsamma. Det tycker du kom, det är ett hemskt ledsamt. Därför att gårdarna är helt förstörda. På kyrkogården hade man använt gravstenarna att skjuta på. Det ser förskräckligt ut i Porkala. Och vi for den vägen och såg det också. Och det var ganska vemodigt att se hur det såg ut de hade varit under åren. Jag kommer inte ihåg hur många år de var kvar i Porkala. Men det var tills Finland under Kekkonen som de fick en hygglig överenskommelse som de fick tillbaka Porkala. Vi låg sen på ett hotell i Hangö innan vi for tillbaka till Stockholm då. Vi tog bilen över då till Stockholm. Och jag vet att där på Hangö också sa de, vi har verkligen spår efter att ryssarna har bott här. Men Finland har ju fått tillbaka det där. Men inte Karelen. Inte Karelen. Och det är det många som sörjer. Som aldrig kommer tillbaka dit. Det är som en... Det ligger som i en stor minnesbubbla. Onekligen. Men det var roligt att bli påmind om det. Och som sagt, jag har ju fått bevis för att jag har varit med. Ja. Både det här är för det här Vuolijoki-arbetet. Finska förtroenderådet heter det. Och det här är Gustav Mannerheim, marskalk av Finland och republiken Finlands president. Och det jag har sysslat med lär vara, här står det. Humanitär verksamhet till förmån för offren av Finlands krig 1941-44. Vi hade dem ju ända till 45. Och Rejo, den här pojken, fick vi ha till 47. Och det var ju bara roligt att få. Jag måste säga, Norsjö måste ha haft en väldigt stor del utav den invasion som kom. Norsjö bygger ut i framtidens sköte. Kan du bjuda till scenernas ro? Då ska flyttfåglar vid vårligt möte lockas till att här bygga. Du kan fortsätta att lösa. Ja, jag har bara några ord här redan. Gjorde igår kväll.